ska ni ha. Okej, så här var det. Att för 2 år sedan ungefär, så när jag höll på och skrev på den här målarrock, så tänkte vi skulle korta av vintern lite, jag och familjen. Så vi åkte ner till Israel ett par veckor. Då var någon som sa, man kan ta en bussresa till Kairo, titta på pyramiderna. Så vi signade in där och så fick jag höra, hur långt är det? 40 mil. Med buss? Nej, aldrig i livet. Och så är det ju bara öken, tänkte jag. Och det är öken, ja visst, tänkte jag. Fan, det blir ju öken. Och det är kanske lite roligt där, det kunde man kanske göra någonting av. Så hur det var, så vi åker iväg och vår lilla dotter, hon hade Emilie Lönneberg i sån här Walkman. Så hon satt i bussen medan liksom öknen for förbi utanför där. Snickerboa, hoppfallera, snickerboa, hoppfallera i så här. Och Eva, hon hade somnat och så hade vi lite frukostbox med. Så var riktigt nice, stor, härlig luftkonditionerad buss, gott om plats där. Satt rätt glest med och jag satt där med min papperslapp och började skriva. Jag tyckte, kan bli kul, öken. Så jag satt där, fan vad kul. De satt där och tänkte, fan så jävla kul blir det inte. Och den här resan visade sig vara enorm. Och det var den som faktiskt gjorde att det blev klart det här. För när jag såg Sfinxen där och vi gick ner i pyramid, jag blev så jävla trygg. Det kändes som att jag tror jag har varit i Egypten någon gång eller gått där och. Så att det var väldigt inspirerande. Men det blev en skröna som jag tänkte sjunga nästa gång vi ses. Hej! Jag ska bara se om mina medresenärer är klara. Ja, vi vaknade väl på morgonklockan, var ju bara 5. Jag mördade veckaklockan, så la vi på en rem ner till receptionen för att hänga med till bussresa till Kairo och för att se öken. Öken. Ja fan, jag var ju knappast vöken. Och öken. Jag hade bara rullat några 1000 meter. Blev vi stoppade i sån här kontroll när man ska tala om vad man heter. Vad man har för hårfärg, vad man har för skor. Vad morsans fasters brorsa bor, fan det är ju öken. Här är ju öken. Som en jävla skolklass vilse med sin fröken. Fan det är ju öken. Och det ska jag säga, så där dags är det jävligt kallt i öknen. Men de skulle fan leta efter allt. De letar efter vapen, de letar efter knark. De letar ta med fan efter morsans gamla spark. Det är ju öken. Visst fan är det öken? Ja, det är det. Hur det var så kommer vi iväg då. Först så var det berg, sen var det ännu mera berg. Alltihopa hade sån här skitbrun färg. Sand, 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 sand. Grus och stoft, vilket jävla land. Det är öken. Öken. Jag tänkte, det blir väl bättre runt kröken. Hur fan är ännu mer öken? Plötsligt körde vi in i någon jävla dimma. Chauffören spydde, guiden svimma. Behövde man bajsa, då fanns det en mugg. Men ingenting fungerade, man såg fan inte en dugg, det var öken. Visst fan var det öken. Men se, gissa om det luktar möken, fan det var öken. Som tur var, så stannade de så att vi fick gå av. Och då bjöd de faktiskt på lite kamelpink i kaffet, ormar i skum. En hegring kanske, en hallucination ut i öknen. Ja, ut i öknen. Ja, jag till exempel. Jag såg en sjö i vilken jag dök, men det var också öken. Ja. Rej, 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 rej. I alla fall. Ja, men hur många dromedar ska det här hålla på? Just det. Var var jag någonstans? Kairo. Va? Kairo. Just det. Men Kairo då? Kom ni någonsin fram? Gissa om vi gjorde. Taram, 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 taram. Vykortsförsäljarna de överföll oss. Oj, jag försökte, kunde jag inte komma loss. Det var öken. Öken. Ja, jag gjorde några utbrytningsförsök, men det var öken.
Ja, resans mål, det var ju Tutankhamon. Guiden ropade, come on, come on, come on. 14 000 busslaster samtidigt på språng. Kön var ju för fan 11 resor lång. Det var öken. Ja visst, fan, öken. Och då säger jag, och någon jävla tutte såg jag fan inte röken. Öken. Ja. Och allt detta hände ju 5000 före Krist. Ja visst, ja visst, ja visst, ja visst. Vad fan har vi för glädje av det här och nu när man sitter och käkar någon slags vokad gnu. Det är ju öken. Öken. Då ska jag ha så jävla märkvärdigt kök, men öken, eller hur det? Let's go! Så jag satt under tiden och drömde mig tillbaks till min egen förlossning. Jag kom och jag låg där och tänkte, nu ska det bli skoj att hoppa ut och ropa mossning. Jag vet, men genast var det någon som slet och drog. Jag skrek, fan, så morsan nästan dog. Det var öken, kom jag ihåg. Det var öken. Jag tänkte, kunde inte fasta en kondom på löken. Det var öken. Nej, men vad är det här? Den här ska ju inte vara med här. Vad är det här för... Vad är det här, Dick? Du får väl säga till så att... Fan, nej, den ska inte vara... Den bara slank in på något sätt. Fan, vänta, just det. Plötsligt var vi nere i någon jävla katakomb. Hade jag kunnat hade jag släppt en bomb. Visst, fan. Syret tog slut. Jag fick klaustrofobi och kunde inte komma ut i öknen. Öknen, jag tänkte... I som livets mening söken, försöken öken. Ja. Men ja. Just det, har jag glömt någonting? Ja, just det. Nej, men Nefretitta! Är något mer? Så pyramidal, byggnadskonsten är här vid Nilens dal i öknen. Öknen? Ja, man måste verkligen beundra dessa odödlighetsförsöken här ute i öknen. Det måste man. Och... Nej, fan, du har rätt i. Hur många dromedar ska det här hålla på? Tänkte jag när jag började lite konstigt må. Jag såg några märkliga figurer på ett krön. Be du in sista bön. Det var öken. Öken! Vi drömde mardrömmar och dansade med spöken. Där ute i öknen. Okej, let's go! En sak till innan vi slutar bara. Timglasen som står där ute i Sinai kommer sanden aldrig att sina i. Så vinkar vi av svinserna i öken. Där ute i öknen, okej, okay. Bye bye. Nu har vi rest färdigt. Nu har vi kommit hem igen. Jag säger, man får perspektiv på sitt liv när man kommer hem med alla sina vykort och sorterar dem. När ens lilla dotter säger, jag vill ut och leka, stannar de vid sandlådan och börjar peka. Öken! Öken! Ja, den är för liten för henne, vår fröken. Det är öken! Bye bye! Tack ska ni ha. Tack så mycket.